I den globala utmaningen med att göra oss fri från de här fossila bränslena som vi idag använder så har ju Sverige unika möjligheter att utveckla tekniken för andra bränslen att driva våra fordon. Tillsammans med det näringsliv som vi har i Sverige och inte minst i vår region tillsammans med Sandvik och Aga koncernerna så ser vi möjlighet att utveckla tekniken för bränslecellsfordon. Inom vår region så är man också väldigt framstående när det gäller produktion av ekogas och vi är snabba på att utveckla laddinfrastrukturen för elfordon. Så det här är ett sätt för Sverige att ta en ledande position i världen, att göra sig fri från fossila bränslen. Sandviken betyder det här oerhört mycket. Det är ju inte bara en möjlighet att göra ett rejält tag om vår gemensamma miljö, men även att det är en tillväxtfråga. Vi ser att forskning och utveckling skulle kunna ledas just ifrån Sandviken som utgångspunkt och att vi kunde attrahera forskning och utveckling för den här typen av tekniker just till vår region. Det som är speciellt i Sandviken är att vi har produktion på plats och tankstationen kommer anslutas på pipeline, en befintlig pipeline. Och det gör att man slipper de här transporterna av vätgas. Så tankar man sin bil med vätgas i Sandviken så kan man vara säker på att det är 0% koldioxidutsläpp. Så vi tar in vanligt kranvatten. Vi tillsätter salt för att mjukgöra det. Vi tillsätter lut för att det ska vara kemiskt eller elektriskt ledande. Och sen så tillsätter vi elektrisk energi och i likström som gör att vattenmolekylerna delar på sig och vi får ut vätgas och syrgas. Sandviken ligger absolut i framkant i det här arbetet, inte minst genom att vi leder utvecklingen då när det gäller bränslecellsteknik med hjälp av Sandviks bolag SMT. Vi har även en unik möjlighet med en lokal produktion av vätgas där Aga har en pipeline som går in på det industriområde som Sandvik har och det är den som vi nu också kommer att koppla oss in för att bygga en vätgastankstation på den här platsen som vi faktiskt står på här just nu. Ja, i en bränslecell så finns det flera sådana här bränslecellsplattor och mellan varje platta finns där en metallskiva och strömmen då leds ut ur stacken med hjälp av de här bipolära plattorna. Så det är en väldigt viktig komponent i bränslecellen. Vårt bidrag här är att göra ett avancerat nanoskikt för att skydda stålet. Och det är ju kompetensen dels kring stål men även beläggningar i kombination då med storskalig produktion som gör den här anläggningen väldigt unik och den kompetens som Sandvik då har. Så det är väldigt få i världen som klarar av att göra den här typen av beläggningar i kontinuerlig produktion. Redan till årsskiftet nu 2017 så kommer Sandvikens kommun att ha fler bränslecellsbilar per capita än någon annan stad i Europa. Så att om allting faller på plats så ska allmänheten och intresserade kunder kunna tanka sina bränslecellsbilar här på den här platsen där vi står i höst nu 2016.